Tjena! André här från Custom Clubs och idag är det lite av en specialgrej. Jag befinner mig just nu på The National i Skåne, i Bara, av en ganska unik anledning. Och för det är nämligen som så här att Cobra har precis kommit ut med deras nya Limited 3D-printade järnklubba. Och jag har faktiskt fått möjligheten idag att slå denna klubban lite grann. Så därför så blir det lite special idag. Vi befinner oss utomhus, solen lyser. Det är jävligt gött om jag ska vara helt ärlig. Och jag ska spela lite golf, eller jag ska spela lite golf. Jag ska stå här i alla fall och testa Cobras nya helt 3D-printade klubba. Så att det ska vi göra idag, så får vi se vad den levererar. De säger att den ska vara bra. Får vi se vad det går för. Första slaget, ganska bra. Kollar man på vad Cobra har gjort, så har de alltså gjort en klubba som ska vara, de säger själva att det är en kompakt bladform på klubban. Alltså lite mindre, den är faktiskt snäppet mindre än Cobras King Tour. Men vad den stora skillnaden är, det är framförallt vart man har kunnat jobba med vikten. För hela bodyn på klubban väger, nu har jag inte det exakt i huvudet, men det väger, om det var 34-35 gram. Sen så har du kunnat jobba egentligen med tungsten med resten i häl och tå. Ta inte siffrorna på skarpa bladet, för det har jag inte riktigt koll på, men jag vet att det är ungefär där någonstans. Sen har man så 3D-printat med tunt pulver. Lager på lager på lager på lager. Jag tror det var 2 500 lager av små partiklar som läggs på för att bygga den här klubban. Sjukt intressant. Jag har slagit 2 slag hittills av de här 2. Bra skit. Kollar vi lite på vem ska spela en sån här typ av klubba. Och nu är detta helt och hållet min egen egentligen, mina egna åsikter och tankar. Men de har gjort det alltså, de kallar det för kompakt blad, snäppet mindre än en King Tour. Så det ska tilltala den som gillar ett lite mindre klubbhuvud. Men vad som är jävligt intressant, det är ju det faktum att i och med viktplaceringen så har man kunnat trycka ner CG väldigt långt ner. Men också ha ett extremt högt MOI-värde. Som ligger, om jag har förstått det rätt, högre än deras Forge-klubbor. Vilket gör att du har en smäcker klubba. Så den ser fantastisk ut. Men du har också en förlåtelse som motsvarar egentligen ett game improvement järn. Så du kommer få lite mer höjd. Framförallt på tå- och hälträffar så kommer du känna betydligt bättre stabilitet. Få ut mer effekt i bollen. Jag kan säga att redan nu jag är sjukt imponerad. För där kan jag säga, den bollen tog jag inte bra. Den var tunn. Får ändå ut vettig flykt på den, men vi ser att spinnen går ner ganska kraftigt.
Det som jag kan säga nu efter bara några slag. Den här klubban är 1 grad starkare i loft än vad jag spelar. Jag spelar idag om jag för min egen järnsjua. En PSG 0317 CB. Den är 1 grad starkare i loft än vad den är. Men jag slår den faktiskt högre. Cobra-klubban. 24 meter höjd. Vi ska inte prata allt för mycket teknik idag, för det finns mängder att prata om i den här klubban. Men vad de har gjort, om man kollar här, så ser man att de har liksom, det är som ett spindelnät av en extremt stark struktur, vilket gjort att man kan placera vikten då på ett helt annat sätt. Jag tror det är någonstans om det var 33 eller 35% av vikten, av den totala vikten, som man har helt plötsligt kunnat omfördela helt. Och det gör ju det igen att vi kan trycka ut vikt i tå, vi kan trycka ut vikt i häl, och då kan vi också bygga en klubba som presterar när vi träffar tå, när vi träffar häl. Min spontana känsla när jag står och slår den här, det är att Cobra har lyckats. Bara för skojs skull, när jag ändå är här och kan och får. Det som jag kan säga rakt av spontant, det är att den går högt. Och för min del så gillar jag det, för jag spinner bollen väldigt lite generellt. Får ut bra hastighet i bollen, men spinnen ligger lågt, men det är ju mer mitt eget fel. Sen när man ska vara helt ärlig så vet jag faktiskt inte om det är förlåtelsen i klubban som gör det. Men det känns som att jag träffar sweet spot typ hela tiden. Och jag vet också att jag är inte bäst i världen på golf, så att jag gör inte det. Kollar jag liksom på vart smutsen sitter, så är det lite ut mot tån. Så jag vet att jag inte är mitt i konstant hela tiden. Men känslan är där, att jag träffar väldigt bra. Vad som också är extremt intressant med den här klubban, jag vet inte om man skulle kalla den en prototyp, för att den går ju faktiskt ut kommersiellt. Men det är just den här då, One of 500 står det här. Så i första upplagan här nu så släpper de 500 set worldwide. Jag vet att det kommer 100 set till Europa. Vilket gör att det är faktiskt en ganska limiterad upplaga av dessa järnen. Min spontana känsla, det här kommer sälja, det kommer vara bra. Cobra har ju någonstans velat ta steget mot framtiden i det här sättet som vi kommer se att man bygger klubbor framöver. Vi får se. Är det intressant? Jätte. Är det hållbart? Inte ur ett miljöperspektiv, utan är det så här som vi kommer kunna se att det går framåt? Jag tror det. Och jag tycker det är, Cobra har gjort någonting extremt bra i denna klubban. Sen får vi se. Om detta är en klubba som tourspelare kommer stå på vägen, ingen aning. Jag vet att Gary Woodland har lekt med en del. Min spontana känsla är att kanske när man har testat och validerat en sån här typ av klubba, att man kommer fortsätta på det spåret. Kanske gå ett steg att bygga ett ännu mer bladliknande sätt och kanske kunna göra sätt som är ännu mer förlåtande. Men det är mina egna spekulationer. Men jag tycker det är ruggigt skön känsla.
Så vem ska då spela Cobra Limited 3D-printade järnet? Min första tanke är faktiskt att väldigt många skulle kunna spela den här klubban. Den kanske bättre spelaren som vill ha mer förlåtelse men som gillar känslan av att titta på någonting som är lite mindre. Jag kan tycka offseten på den här klubban väldigt tilltalande. Det är ganska lite offset faktiskt. Kanske något bredare sula än vad jag hade trott när jag hade sett presentationen på den innan. Men jag skulle säga att den här passar en väldigt bred målgrupp av golfare. Är du någon som ändå har hyfsat koll på dina järnslag, oavsett egentligen vilket handikapp du ligger, för det tycker vi inte om att prata om. För du kan ha handikapp 36 men du slår fortfarande dina järn magiskt. Men jag tror att väldigt många skulle kunna stoppa den här bagen och vara jävligt nöjd över vad den presterar. Men vad som är då med Cobra och dessa, det är prislappen. Cobra har ju väl kanske gjort sig lite ett namn för att bygga klubbor som är extremt bra, välpresterande till en vettig peng. Det här, jag lägger inga värderingar i vad som är vettig peng, men 30 000 får du betala för ett set. 4 till pitch. Då är det custom, så du väljer egentligen vilket skaft du vill, grepp du vill och så vidare. Så det är ju en price range som jag tycker är högst intressant. Men jag förstår också varför. För att det tar extremt lång tid att 3D-printa järnklubbor. Jag hörde ryktesvägen att ungefär ett dygn att göra ett set med huven bara i printen. Och då kan man också förstå lite hur processen går till. Vi ska fortsätta leka lite. Tar vi det slaget som exempel, den är ganska kraftig häl, kan vi se här. Men den flyger jättefint. Jag är imponerad. Bra Cobra. Skulle jag säga någonting som jag hade velat se annorlunda? Jag hade gärna sett den ännu mer kompakt faktiskt. För jag tror att även om man skulle gjort en lite mindre, lite tunnare topplinje, så tror jag inte man hade behövt tumma så mycket på de förlåtade egenskaperna. Kanske kommer, vi får se. Jag hoppas det. Hade jag kunnat stoppa den här i bagen, spela den, jag skulle säga alla dagar i veckan. Så jag får se, jag kanske får fiska lite för Cobra-gubbarna och se ifall man kan lösa något bra. Men om vi bara kör lite korta keypoints. Det är alltså ett 3D-printat järn. Tar lång tid att göra. Extremt högt MOI-värde för en sån här typ av klubba. Den är förlåtande. Det kan jag skriva under på. Den är sjukt snygg. Trevlig att titta på. Jag hade gärna sett den lite mindre. Bara för att man kan. Priset 30 000. 4 till pitch. Kommer gå att göra på custom. Man kommer kunna gå och köra custom fitting på den här klubban. Dock så måste det bokas i förväg. För det finns väldigt också limiterade fittingset runt om i Europa. Men vi kommer kunna lösa det. Så hör av er om ni vill boka en fitting på ett 3D-printat järn från Cobra. Jag är imponerad. Kort och gott imponerad. Och med de fina, vackra, välvalda orden så vill jag tacka för idag. Jag kommer fortsätta slå lite bollar med den här klubban. Ska även leka lite här och där. Frågan är, kan man lobba med den i bunker? Funkar den som chipklubba? Kan man putta med den? Det är en klubba för 30 000 så att den borde kunna leverera det mesta. Men jag tackar så mycket för er tid idag, så syns vi nästa vecka igen. Hej så länge!